Välkommen hit, Britta Sill. Du är rättsläkare vid rättsmedicinska enheten i Stockholm. Jag börjar med dig. Alltså, det verkar inte särskilt lätt att ta livet av någon med gift. Det beror på vad man har för gift, förstås. Det är egentligen inget fel på hennes metoder. Men uppenbarligen har hon ju inte lyckats ändå. Så. Leif, den här kvinnan, alltså, vad kan du säga om henne? Ja, lite knepig typ. Om åtalet nu stämmer så ska hon då ha försökt giftmörda honom med både växt och mineralriket olika erbjudanden. Sen har hon försökt bränna honom inne genom att tända på lägenheten vid två tillfällen. Och även skruva loss ett hjul på bilen och sådär. Så hon spelar över ett brett register. Vad man vet, och det är jag ganska säker på att de kommer att dömas för, det är att hon har agerat bedrägligt i en flertal fall. Och bland annat riktat mot honom genom att hon har då fått kredit i hans namn och sådana saker. Ganska ansenliga belopp. I samband med lägenhetsbränderna så är det ett försäkringsbedrägeri på någon miljon. Varför håller hon på med sånt? Är hon spelmissbrukare? Och det vidgår hon faktiskt, att det är dit pengarna har gått. Inför den här pojkvännen maken så har hon sagt att hon behöver de där pengarna, för han har kommit på honom vid några tillfällen, att till sin cancermedicin och sådär. Det är uppenbarligen ett påhitt. Det är ju en sak att vara spelmissbrukare och en annan att försöka ta livet av någon, så att säga. Eller kan det vara en sån stark drivkraft att man behöver... Hon har väl tröttnat på honom, och sen så ser hon honom som en intäktskälla. Det är inte värre än så. Sånt händer ju hela tiden. Vi är alldeles för upphängda vid strypningar och trubbiga föremål och sådana där saker. Sånt här är svårt att hitta, va? Det är ingenting som man reguljärt letar efter. Men nej, kommer någon in med ett skotthål i sig, då blir ju annan fart på verksamheten i de polisiära delarna, så att säga. Ja, 100 000 per år dör. 5% obduceras på rättsmedicin. Mm. Hur många av dem är giftmord? Vi har alltså konstaterade giftmord. Där vi har hittat ett gift. Ja, ett fall per år ungefär i snitt. Så det är ju väldigt lite. Och tror du att det finns ett mörkertal här? Det tror jag.